Olle Gottfridsson, han har spikat räklådor i hela 25 år. Från det att han gick i pension tills han fyllde 90 år. Jag fick vara med min kamera. Första gången 2013 och senast 2019. Nu ska vi visa det där på Galleri Odenslund med start på lördag. Och inte nog med det. Olle och hans fru Anita kommer att vara på plats och berätta om hans lådspikande. Så välkomna. Då är det vernissage på lördagen den 13 i Galleri Odenslund. Och ni kommer att komma vara på plats och prata med gästerna. Det ska vi vara. Vi kommer. Ja. Ni kommer. Då är ni välkomna. Ja, tack. Tackar.